heter Mia Skog och jobbar på Energilaboratoriet som är ett litet vetenskapscenter i Tenala i Raseborg. Och hit kommer elever och bekantar sig med allt från maskkompost till solcellsbilar. Och tanken med Energilaboratoriet är att eleverna själva ska få undersöka, konstruera, få lite nytt bränsle för sin nyfikenhet för naturvetenskaper. Och för tillfället så har vi energidagar här och då kommer femmorna och niorna hit och bygger solcellsbilar. Och så tävlar de sen grupperna sinsemellan vem som har den snabbaste bilen. Och eleverna får motorn och lite trådar och annan grundutrustning, men hela designen och den tekniska utförandet så det får eleverna själva i sin grupp fundera på. Energilaboratoriet vill ge en helhetsbild av vad energi är. Så därför är också jätteviktigt just att våra kompostmaskar, de tar hand sen om elevernas smörgåslunch. Den här är en. Kompostmaskar är liknar dagmaskar, men de är hårt arbetande nedbrytare. Ungefär 5 timmar är eleverna här och jobbar då med egna experiment och via lite demonstrationer. Och man kan besöka oss på projektets Facebook-sida som är Energilaboratoriet. Och där kommer det upp, varje gång en elevgrupp har varit på besök så kommer det upp lite bilder och beskrivningar av vad som har hänt. Så det är bara att komma förbi om man har vägarna förbi Tenala, så det är bara att komma förbi, boka ett besök. Eller så kan man mejla via energilaboratoriet@raseborg.se. Välkomna!